varmt, varmt välkomna till en ny video. Saker som har tinat fram ur is ska vi ta reda på idag. Vem ska få dagens shoutout? Det är ingen mindre än Karin Jakobsson. Och vill ni hamna här, bara kommentera något trevligt i kommentarsfältet. Prenumerera jättegärna på kanalen, då blir jag superduper glad, och följ mig på Instagram, Valin Lea. Jag har en fråga till er. Jag har alltid tyckt att mellannamn är väldigt spännande. Jag skulle vilja veta, har du ett mellannamn? I så fall, vad heter du? Det är som lite mystiskt men jättefint och ja, intressant, så kommentera det i kommentarsfältet. Men nu lutar ni tillbaka hörni, för nu kör vi igång dagens video. Först hörni, så beger vi oss till vårt kära, kära grannland Norge. Och det var en man som var ute och rastade sin hund år 2014. Och han fick en chock. Han gick och gick och plötsligt så såg han flera hundra fiskar i isen som var fastfrusna. Alltså flera hundra, det var inte en, 10, 15, flera hundra. Kan ni tänka er både hur hunden tänkte när de såg alla de här fiskarna? Helt chockerande. Och en liknande händelse hände i norra Dakota i USA år 2017. Då var det en annan person som var ute och gick och såg en våg. En våg som var fryst med fiskar i. Alltså den här bilden är faktiskt lite skräckinjagande måste jag säga. Alltså kolla, det är som att bara tiden stannade. Vågen med fiskarna i sig bara bam, frös. Hur sjukt är det här ens möjligt? Men ja, det här är alltså bilder från den dagen. Riktigt coolt, konstigt, obehagligt. Är du sugen på en utmaning? Vill du få 20 år med extra lycka? Då ska du klicka på tummen och prenumerera på dagens video och skrika potatis. Då garanterar jag att du får 20 år med extra lycka. Missa inte chansen! En annan sjuk sak som hände år 2017, det var faktiskt inte i is det här kom fram, men alltså det kommer ändå med på dagens lista för det var i något kallt och det var glass. Så här var det, en familj hade köpt en container med, inte en hel container, men en glassförpackning med dubbel karamellchokladsmak. Och i den här så fanns det en överraskning, en kateter. En kateter är, för er som inte känner till, ett verktyg som hjälper till att tömma urinblåsan. Det hittade de i det här glasspaketet och såklart så sökte de medicinsk vård för att få reda på att de inte hade, de åt ju det här. Och det kunde ju ha varit smittbelagd glass liksom, alltså typ infektioner kunde ha skapats och så vidare. Men de tog hjälp och ingenting skedde, men förstår ni överraskningen bara, jaha, men här har vi en kateter. Nu till en riktigt, riktigt obehaglig sjö i norra Indien. Och det här är en sjö som idag har fått ett smeknamn. Vi ska alldeles strax få höra vad det heter, eller vad det kallas. Den här sjön är oftast täckt med is. Och det var faktiskt en grupp som var ute och vandrade och såg något sticka upp från isen. Isen höll på att börja smälta. På sommarhalvåret så blir isen väldigt mycket mindre och kan smälta bort helt. Och i alla fall den dagen så fann de något ovanligt. Det var något benliknande och undersökning påbörjades, det visade sig vara människoben. Men inte bara ett människoben, utan över 300 olika människoben från olika människor som låg i den här sjön. Och ja, så förstår ni, så obehagligt att hitta människoben, men det här var i alla fall flera hundra år tillbaka. Från typ 1800-talet kom de här människorna som hade hamnat i den här sjön. Och den här sjön fick Skeleton Lake, alltså fick det smeknamnet. Och alltså känns det nästan som att det är en hemsökt sjö. Riktigt, riktigt obehagligt. En liknande historia har vi i gränsen mellan Tyskland, nej, mellan Italien och Österrike. Och så här var det, två tyska turister som var ute och vandrade på en glaciär och plötsligt såg de någonting stack upp bortom liksom isen och de gick dit och de fann ut att det var en människa. Det var en människa som hade fast, alltså frysit fast där, och det trodde ju först att oj, det här måste ha varit någon, ja men någon vandringsolycka för något år sedan, för det såg ut att vara väldigt gammalt och kanske, ja men ja, de tippar väl på något år helt enkelt. Efter en undersökning, för att det här rapporterades ju och det började undersöka vem den här människan var. Det visade sig att den här människan hade dött på glaciären för över 5000 år sedan. Alltså det är ett av de mest bevarade, ja men kropparna som har hittats i nutid. Det var 1991 då de här tyska turisterna fann kroppen. Och den här mannen som hade legat i isen under över 5000 år hade ju liksom bevarats så pass väl tack vare isen.
För det är ju så att isen har ju som en konserverande funktion. Du kan ju liksom sätta in saker i frysen i din frys hemma. Och det ser exakt likadant ut efter typ 15 år. Nej, men ni fattar. Och även så var det ju i det här fallet. Så den här kroppen var ju väldigt väl bevarad tack vare isen. Och det kunde göra olika undersökningar. Och det visade sig bland annat att den här människan fick smeknamnet Otzi som namn. Och han hade dött av en pil i axeln där på glaciären. Och sedan då liksom hade då skapat is runt om. Och det kunde till och med få fram genom forskning och se vad Otzi hade ätit liksom 2 timmar innan han dog. Helt otroligt, och det är helt otroligt hur bevarad den här kroppen var för över 5000 år. Det är ju helt sjukt. Förstår ni? Den där dagen fick en helvändning. Det kan man minst sagt säga. Nu tillbaka till Norges isar. Det var faktiskt en renjägare som var ute på jakt och fick syn på något sticka upp ur isen. Och vet ni vad det var? Det var ett svärd som var över 1000 år gammalt, från vikingatiden. Och det här svärdet var så välbevarat tack vare isen. För vanligtvis så, som sagt, konserveras ju saker i isen, och är det liksom uppe i luften så, ja men, fräts det sönder över flera hundra år liksom. Men det var väldigt, väldigt välbevarat och fint. Ett svärd som är över 1000 år gammal, det var ju något helt otroligt, måste jag säga. Det är ju väldigt, väldigt tragiskt det här med att isarna på vår jord håller på att smälta. Och ja, vi går ju åt fel riktning om vi säger så. Men i alla fall, det är en sak som har kommit fram på grund av att isarna har smält, speciellt runt Grönlandområdet. Där har ju då man trott att det har sett ut på ett visst speciellt sätt, men det har nu ändrats då isarna har börjat smälta. Det som har kommit fram ur isen är nämligen nya öar. Öar som tidigare var täckt med is och man bara trodde var isberg, men nu som har visat sig vara öar. Så att kartområdet runt Grönland har varit tvunget att liksom ritas om, för att det har skapats massa nya öar på grund av att isarna har smält. Och det här får liksom ett hugg i hjärtat, att det är faktiskt vi människor som har orsakat till att isarna smälter, och smälter i en allt raskare takt. Nu till en rysk renavlare som fann något otroligt i isen. Han såg nämligen ett dött djur i isen, och han lyckades få ut den. Han ringde efter hjälp för att det såg väldigt unikt och, ja men, annorlunda ut. Så han ringde till hjälp, och det visade sig vara något helt otroligt. Det var en mammut, en babymammut som var över 40 000 år gammal. Alltså det här togs in då till liksom ett center för att göra mer research och liksom finna ut vad var det för någonting och gammalt var det. Men det visade sig vara en babymammut. Vilken otrolig sak att hitta i isen. Alltså det är så otroligt. Tänk er själva 42 000 år gammalt. Alltså det är ofattbart. Man kan inte ens fatta det. Alltså man kan inte greppa hur många år det är. Liksom, vi är inne i 2021. Alltså hur sjukt. 42 000 år gammalt. Alltså oh my god. I alla fall, den här mannen som hittade det här fyndet döpte mammuten, babymammuten Lebuja efter sin fru. Vilket jag ändå tycker var lite kul. Men alltså, ja, alltså det är mindblowing. Förstår ni? Alltså mammut, en bebismammut. Det är en av de absolut mest bevarade djuren som har hittats någonsin i nutid. I så gott skick. Man kunde liksom få reda på vad mammuten hade ätit. Alltså den var liksom helt bevarad i isen. Det har nu kommit fram fynd från uppe i bergen. Vi har fått reda på väldigt mycket från förr i tiden. Bland annat så har man hittat hästar och, alltså häst och vagn under isen uppe i bergen. Och det här är från järnåldern. Så det har kommit fram mycket historia kring det här. Och det visar sig att förr i tiden på järnåldern så tog människor häst och vagn upp för bergen. För att transportera större grejer. Och det som är viktigt är ju när isarna smälter, så har vi människor, arkeologer och forskare väldigt ett kort tidsspann innan fynden blir förstörda, för att isen som sagt bevarar ju det och håller det i ett väldigt gott skick. Men så fort det kommer fram och, ja men, solljus, vind och vatten och så vidare, så förstör ju dessa fynd helt enkelt. Men det är ganska fantastiskt att under isen så har vi kommit fram till ny historia.
Nu till en riktigt, riktigt sjuk historia från Mexiko. En kvinna som gjorde något otroligt. Alltså hon hade en man och hon hade en älskare. Båda ville inte göra henne gravid och det gjorde henne galen. Hon ägde en glassbutik och nu ska ni få höra varför den här kvinnan är med på listan. Hon tog livet av de här båda männen för att hon blev så arg på grund av att ingen ville göra henne gravid. Hon delade upp männen i frysen. Hon la i olika glassbehållare och la dessa delar i frysen. Något år senare så fann polisen fram det här att där låg hennes älskare och hennes man i frysen. Så bara för att man fryser någonting så betyder det inte att det är gone forever. Hon hamnade såklart i fängelse och det här blev en väldigt lång historia. Det går ju att gå in så mycket djupare i den här ice cream killerfallet än vad jag just har nämnt. Men ni kan kommentera om ni skulle vilja se en video med lite mer ingående kring kanske henne eller någon annan farlig kvinna. Det, mina damer och herrar, var allt jag hade tänkt att bjuda på för idag. Jag hoppas att ni gillade dagens video. För extra tur, glöm inte att tumma upp. Glöm inte heller att ni är bäst. Jag uppskattar det så himla mycket. Puss på er. Ha det bäst. Hej då.